1967 vann nästa artist GT och Rondos artisttävling. Priset var en pokal. Ett år senare hittade han rätt i livet. Då började han med striplers. Då var året 1968 och han heter Robert Löwendahl. Välkommen hit! Ja, Robert, kan inte du bara kort berätta om din karriär? Den var ganska intensiv. Ja. Ja. Ja, ja, vad är det? Är det... Oj då. Vi ställer oss här lite intimt, ja. Så där är jag. Du var stöken. Som ni märker så är det här med praktiska grejer inte min sak. Kan jag, är det bra nu? Nu är det bra. Ja. Du, vad var det roligaste med att vara med i Striplers? Ja, det var ju att vi fick spela till sån här fin dans. Publik. Och ja, det var att jag var ju ganska ung på den tiden. Jag var 2 år när jag började. Ja. Alltså 2 år och så lägger man till några. Just det. Ja. Och jag får nog säga att jag tyckte att det var en upplevelse. Att vara 17 år och börja med Striplers. Hur känns det att vara här ikväll? Det känns nästan lite otroligt, lite overkligt tycker jag. Man står här med dig och jag, ja, det är ju... och de andra. Nästan en nära döden upplevelse. Nu är det i alla fall dags för 2 låtar med dig, nämligen Linda Marie och den gamla gula flygmaskinen. Robert Löwendahl, genom en jättestor applåd. Nere vid Malaga stranden en vårdag blev jag förälskad i Linda Marie. Och hennes ögon var mörka som natten. Hon log mot mig och det fanns bara vi. Drömmande ritade vi ut i sanden små ord av kärlek som brott vi förstod. Sen kysste hon mig där vid Malaga stranden. Jag kände pulsarna slå i mitt blod. Dagen tog slut och jag sa adios, min kära Linda Marie. Men nästa morgon där nere på stranden träffar jag åter dig, Linda Marie. Han fyllde 5 den första gången som det hände. Han stormade in så full av solsken i sin blick. Han ville snabbt få fram de känslor han då kände. Det här var det förtroende jag fick. Någon ska få min gamla gula flygmaskin och brandkårsbilen som jag fick av dig. Någon ska få min gamla gula flygmaskin, fast det är min allra bästa grej. Bilgaraget ska någon annan kille få, och jag ska ge bort min frimärkskrin. Pappa, vet du något som jag har kommit på? Jag är kär, jag är kär, jag är kär, kär i Ann-Kristin. Det lät ju roligt och jag blev ju smått förvånad. Jag bara klappade hans kind och sa, vad bra. Sen gick det några år och några månader. Så hände samma sak en vacker dag. Någon ska få min gamla gula flygmaskin och brandkårsbilen som jag fick av dig. Någon ska få min gamla gula flygmaskin, fast det är min allra bästa grej. Bilgaraget ska någon annan kille få, och jag ska ge bort mitt frimärkskrin. Pappa, vet du något som jag har kommit på? Jag är kär, jag är kär, jag är kär, kär i Ann-Kristin. Robert Löwendahl kommer också tillbaka lite senare.
ikväll. Robban som var med alltså mellan 68 och 70. Och nu ska vi raskt flytta oss fram rätt många år. Sångarna har kommit och gått. Några har stått kvar på sina platser. Har ni alltid stått på samma ställe, Håkan och Göran? Har du alltid stått så att säga till höger från publikens håll? Ja, det har gjort. I stort sett. Varför det? Jag trivs det på hörnet. Har ni provat någon gång att byta för att skoja till det? Det går inte. Inte alls. Nej. Ni byter inte nu heller ikväll? Nej, vad bra. De är också oerhörda trygghetsnarkomaner, men det har ni säkert förstått. 1984 kom sångaren med som faktiskt fick börja med sina stora idoler. Ge honom en jättestor applåd. Tove Widerberg! Och där försvann han ut. Då ska vi välkomna nästa sångare. Du, kan inte du bara kort berätta? Du fick nämligen ett samtal en dag, så du trodde inte att det var sant. Nej, jag trodde inte det var sant. Det ringde en kille, jag hade varit på Norrlandsturné och kom hem och satt helt naken på en pall i sovrummet. Då ringde telefonen, ja, det är inget att skratta åt, det kan jag säga. Då ringde telefonen och det var en herre som sa att han hette Bjarne Lundqvist och undrade om jag ville börja sjunga i Striplers. Och då hörde saken att Striplers har varit mina stora idoler sedan jag var 12 år gammal. Så att jag trodde inte på honom, så jag fick ett telefonnummer att ringa upp. Och det gjorde jag, och det var Bjarne Lundqvist. Sen började jag i Striplers. Och det känns ganska bra? Det känns fortfarande bra att vara med i Striplers. Bra. Striplers sångare också alla känner för att vara mycket, mycket ödmjuka och blyga och tillbakadragna. Ja, men det är vi ju. Jag vet. Vi har dragit oss tillbaka väldigt många. Nu är det dags för en riktig Striplers hit med dig, Tove. Älskar, älskar inte. Ja. Säger du till mig, kanske, kanske inte, stannar du hos mig. Varför, varför inte, kan du bestämma dig. Älskar, älskar inte, så säger du till mig. Du nickar och ler, varma blickar mer, får mig ur balans. Du ger mig ingen chans. Och du lindar mig runt ditt finger lätt och känner för trollningen har släppt. Då står jag där stum och känner mig dum. Älskar, älskar inte, så säger du till mig. Kanske, kanske inte, det känner alla till. Och mig lurar du lätt på alla enkla sätt. Och du får mig att tro på kärleken. Du får mig att leva upp igen. Så sviger du allt, skon i snö så kallt.